Jan Hallbåge, du är sist ut från omklädningsrummet. Populärast bland journalisterna idag. Ja, eller hur? Nej, men 0-0 mot Elfsborg gör väl att man som målvakt kanske hamnar lite i fokus. Och, men tillsammans gör vi det jävligt bra igen defensivt. Och, det är kanon att i alla fall få med sig en poäng, även om man hade hoppats på lite mer i och med Kjetils nick bland annat. Och, jag tycker Tobbe blir feldömt avblåst för offside med det. Det har varit kul att se vad han kan ha gjort av den situationen. Och, jag tycker vi hotar dem ändå en del. Och sista kvarten 10 så är det vi som menar, kanske ligger på och är lite farligare. Även om det kanske inte händer något jättemycket där. Men man hade hoppats på något mer kanske. Men en poäng får vi ändå ödmjuka och nöjda. Mm. Det är ju en väldigt försvarsinriktad match idag från er sida. Hur blir det för dig som målvakt när både backlinjen med mittfältet sjunker så lågt som han gör? Ja, jag tycker ändå backlinjen höll sig ganska bra. Det var väl kanske mittfält och eller måste säga, resten av laget som kanske sjönk ner lite lågt några gånger så de fick stå och måtta med sina yttrar och även deras eller Anders Svensson med flera där. Andra Norrbaggen fick liksom spela runt lite. Men vi står i ett bra block där nere ändå tycker jag och som keeper så känns det bra liksom ändå. Och, jag tycker det känns ändå stabilt liksom. Så, de har en del skott från distans och mycket inlägg i första framförallt. Men vi tar ner alla de inläggen nästan och känns som de har en annan taktik i andra. Och, men ja, vi höll undan så det är ändå bra tycker jag. Det är ju fjärde raka nollan nu. Det måste vara väldigt starkande för självförtroendet. Jo för fan, absolut. För min del, absolut. Sen för hela laget också. Det har gett oss liksom ja, självförtroende men också en arbetsro liksom. Ja, vi hade bra stämning även på kamratskap förra året men givetvis nu när vi har startat stabilt och bra då blir det ju mer positivt och det är klart att det är så man vill ha det. Det blir ju ringa på vattnet då om man är, alla är glada liksom, att tillvaron blir bättre och då är det lättare att prestera med. 0-0 borta mot Elfsborg, är du nöjd med resultatet? Som målvakt så klart som fan att vi släpper in något men som jag sa så hade man hoppats på något mer, kanske någon liknande enstaka mål som borta mot Helsingborg till exempel. Det är ganska lika matcher egentligen. Den vann ju liksom så man har kanske hoppats på något sånt. Men vi får ändå vara ödmjuka och nöjda med den här poängen. Vi får ta dem hemma liksom. Tack så mycket.